En av de stora punkterna i den politiska debatten i dagsläget är ju frågan om en övergripande skattereform. Därför är det extra spännande att jag idag besöker Claes Eklund som har fått i uppdrag av expertgruppen för studier i offentlig ekonomi, ESO, att titta på vad en skattereform skulle kunna innehålla. Så jag vill tacka för att jag har fått komma hit, och jag vill också då starta med att fråga vem du är och vad ditt uppdrag innebär. Tanken från ESO är att jag ska kunna knyta ihop olika förslag och se hur man får ihop en helhet, just en övergripande skattereform. Mm. Varför tycker du att det är viktigt med skattereform? Vad ser du som de viktigaste delarna att få ihop? Ja, dels så har vi en massa omvärldsförändringar, stora trender som digitalisering och globalisering. Sen har vi en massa konkreta utmaningar i Sverige som bostadskris, utanförskap. Vi har inkomstomvandling mellan kapital och arbeten eller olika typer av skatter. Det finns mängder av olika problem och utmaningar där skatterna kan spela en roll. Och då är det viktigt att försöka se på helheten, för att jag tror att nästan allting hänger ihop. Ruckar du på en sak så får det effekten någon annanstans i systemet. Så det är inte bra att bara titta på enstaka förslag för sig. Men kan du ge oss någon inblick i hur ditt arbete har gått till hittills och vad du har... Är det någonting du har kommit fram till som du skulle kunna... Man kan säga att jag börjar i frågan om beskattningen av arbete, alltså inkomst och tjänst. Därför att arbetet är den största enskilda skattebasen. Och vi vet historiskt att höga skattesatser på arbete har gett upphov till en massa olika problem i skattesystemet som har krävt avdrag och skapat möjligheter att flytta inkomster och så vidare. Så jag börjar där och ser vad kan man göra. Och sen går jag vidare till inkomst och kapital. Hur hänger de här ihop? Jag tittar på momsen förstås. Kan man bredda och förenkla momsen och finansiera skattesänkningar därifrån? Jag tittar självklart på frågor om grön skatteväxling och klimatskatter och så vidare. Så att jag betar av område för område egentligen i hela skattesystemet. Mm. Man hör ju från lite olika håll att kan det bli tal om olika delreformer istället för en övergripande skattereform. Hur ser du på den frågan? Det finns ju för- och nackdelar med båda tillvägagångssätten. Min känsla just nu är att de flesta politiker föredrar att tackla olika problem styckevis och delt. Så att säga. Det är ju lättare att komma överens kanske i riksdagen då. Å andra sidan så är ju mitt uppdrag är att titta på en helhet, så jag måste göra det. Men jag minns från den förra stora skattereformen, det var ett annat läge för sig, men då var ju en poäng med den att man kunde byta äpplen och päron mot varandra över ett stort fält. Och är man många som har käpphästar så är det kanske lättare att ge och ta om man har en stor reform. Så det finns för- och nackdelar. Vad som nu händer om det nu blir en stor reform är dock att den kommer att ta tid. Det ska tillsättas kanske en parlamentarisk utredning, det ska skrivas direktiv och så vidare. Och en poäng med min lilla utredning är att den kan rulla på mycket snabbare. Så den kan gå som input in i en större utredning så småningom. Mm. Men är det någon del som du ser som lite extra viktig att den här måste man se över? Om vi tar till exempel bolagsskatten, ser ut att fungera bra i Sverige idag. Men vi vet att det händer stora saker ute i världen. Alltså OECDs samarbete, BEPS-samarbetet som det kallas. Förslagen om att beskatta företagsvinster på ett helt annat sätt utifrån var produkterna säljs snarare än var huvudkontoret ligger. Det kommer att ha stora effekter för svenska företag om det blir verklighet. Vi vet att fastighetsbeskattning är något som alla ekonomer älskar men som hatas av svenska folket och politikerna. Och frågan är, går det att hitta en sorts möjlighet att ändå ta in mer från fastighetssidan utan att det blir skatterevolt i Sverige? Vi kan titta på den så kallade gröna skatteväxlingen. Det är viktigt att försöka låta skattesystemet bidra till en grön omställning. Men problemet är att ju mer lyckosamma sådana skatter är, desto sämre blir de på att finansiera den offentliga sektorn. Eftersom om de lyckas få oss att lägga om vårt sätt att leva och producera och konsumera, då krymper ju skattebaserna. Alltså om vi använder mindre bensin, då får vi in mindre bensinskatten. Och frågan är, kan man lösa upp de här och många andra knutar? En akut knut för övrigt är ju 3:12-reglerna. Där vi vet att uttagen eller utdelningen har ökat explosionsartat. Och det håller på att bli en symbolfråga. Kan man lösa upp det där problemkomplexet? Till exempel genom att sänka skatten på arbete och förenhetliga kapitalbeskattningen. Så att man inte behöver 3:12-regler överhuvudtaget. Du var inne lite på det inledningsvis, att du tittar lite på globala trender. Tittar du på specifika
länder, hur de har löst olika typer av frågor, eller är det mer en global utblick? Det finns inget land som jag ser som någon sådan modellland generellt, men däremot finns det ju intressanta experiment eller att några skattereformer eller skatteförändringar har lyckats i något land där man kan se vad har de gjort bra då. Bland svenska ekonomer så brukar man till exempel diskutera den så kallade boxmodellen för förmögenhetsbeskattning och kapitalbeskattning som finns i Holland. När det gäller momsen tittar många på Nya Zeeland som lyckas beskatta en mycket större del av momsunderlaget. Så att jag har inga skrupler, jag kan plocka och liksom titta på vad jag tycker att det finns inspiration att hämta. Mm. Det är ju så att PwC har genomfört en undersökning, Skattebarometern, och vi har frågat ett antal företag vad de tycker, deras syn på de svenska skatterna idag och behovet av skattereform bland annat. Och en sak som lyfts där är att många anser att skattesystemet är så komplicerat, man vill se förenklingar. Mm. Är det någonting som du lyfter in i den här delen? Alltså, huvudsyftet med skattesystemet, let's face it, det är att plocka in pengar. Men det ska göras så effektivt som möjligt. Jag tror det var Ludvig den 14, Solkungens finansminister Colbert, som en gång sa att skatterna, det är som att man ska plocka gåsen och få så mycket fjädrar som möjligt, men med så lite skrik som möjligt. Och då ska man ha så lite skrik som möjligt och det ska vara så effektivt som möjligt, så bör skattesystemet vara enkelt. Mm. Och vi vet att det finns massor problem, inte bara för företag utan också privatpersoner. Precis. Även om det har blivit enklare med elektroniska deklarationer och sånt. Så självklart kommer jag att försöka lägga förslag som är så enkla som möjligt att genomföra. Jag vågar idag inte lova hur enkelt det blir, men att det ska kunna bli enklare än dagens system, det är självklart tycker jag. Mm. Det låter bra. Du var inne på det tidigare också, men det är ju signaler om att det här kan komma att dra ut på tiden. Mm. Vad tror du framåt här? Vi har ett val om ett par år och så vidare. Det är ju inte mitt jobb att göra den prognosen, men jag hör från det politiska systemet att de gärna vill tackla olika skattefrågor för sig. Och om det nu blir en stor skatteutredning, då måste man först skriva direktiv och sen ska den tillsättas och sen ska den arbeta ett tag. Så det är ju lite svårt att se att det skulle komma till stånd någon stor skattereform före valet i alla fall. Så det här dröjer ett tag. Ja, din rapport då, en skattereform för 2020-talet. Vad händer med den nu? Du är mitt uppe i arbetet nu. Du ska slutleverera någon gång här. Ja, lite förskjutning vad jag förstår. Ja, för att det ska passa ihop med ESOs övriga schema så kommer det bli så att förslaget, eller min rapport, ska läggas fram i slutet på sommaren någon gång, tror jag. Så sägs det nu. Och då kommer den ut i allmänheten som en liten bok i början på hösten helt enkelt. Mm. Men dessförinnan så kommer jag ha olika samtal som det vi har nu. Jag kommer ha olika seminarier, öppna, stängda, med olika människor, träffa en väldig massa. Så att vi kan väl hälsa alla som ser det här att om ni har konkreta synpunkter och förslag så jättegärna. Jag tar jättegärna emot dem. Jag kan inte lyssna på alla, men jag är i stort behov av råd i alla fall, det är helt klart. Det tycker jag låter jättebra och stort tack Claes för att vi fick komma och prata med dig. Mm, och PwC följer ju förstås den fortsatta skattedebatten och ser fram emot Claes rapport. Tack!